19, 40 och 30. Jag måste kliva in över den mörka tröskeln. En sal. Det vita dokumentet lyser med många skuggor som rör sig. Alla vill underteckna det. När ljuset hann upp mig och väcker ihop tiden. Thank you.
Stanna tiden. Jag vill vara här nu.
Den mätta dagen är aldrig störst. Den bästa dagen är en dag av törst. Nog finns det mål och mening med vår färd. Men det är vägen som är mödan värd. Tålamod. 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 Tålamod.
Vi vet inte att vi behöver förändring förrän det är för sent. Vi ser inte förändringen. Vi förändras allt eftersom att tid går. Vi är variabler i en konstant. Vi lever med stängda ögon. Oh.
Visst gör det ont när kroppar brister. Varför skulle våren annars tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och springer? Jag visste det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och för det som stänger. Thank you.
minne. Att leva i nuet. Leva i framtiden. Ja, eller att leva i dåtiden. Erfarenheter måste återerövras. Många punkter bakåt i tiden strålar samman. Ja, vi delar allt i tiden. Ja, och vår tid bara går. Och våra olika tider går in i varandra. Vi delar allt. Tiden finns som en konstant och vi går in och ut i varandras upplevelse av tid.
när allt är värst och inget hjälper. Brister som i jubel trädets knoppar. Då, när ingen rädsla längre håller, faller i ett glitter kvistens droppar. Glömmer att vi skrämdes av det nya. Glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största trygghet. Vilar i den tillit som skapar världen. Guide you to
Lord, just one thought.